Eliton, spring och hoppa i. Spring och hoppa i. Men jag vill hoppa i. Skynda dig, gör det. Annars är du feg. Oh, jag är för feg. Nej. Varför? Akta kanten. Ah, vad kallt det är! Wow! Oh my god! Uppfriskande. Nej. Nej, det är fan. Jag har gått hela vägen ner. Oh, har du varit? Du ska vara där. Ja, det är vi ska ju vara snabba värme varje dag. Så här kan de inte göra. Vad tycker de om värmen? Är du samma neger varje dag? Nej, då så. Ah, det var askallt. Fredrik Iberg. Jag har redan badat. Jag var först i. Ja, jag hoppade in när ingen såg. Så att jag skulle slippa bada när jag har massor av vittnen. Jag tvättade håret innan jag kom hit så att jag kunde säga att jag badade. Bra. Börjar det bli dags? Nej. Okej. Eller? Man skulle ju kunna tända på lite mer. Man kan sätta en korv där på hörnet om man vill. Ja, alltså det går ju. Jag tror jag börjar. Gör det. Jag har frågat om jag får låna er grill. Ja, men har du korv med dig? Jag har sagt att du får låna vår grill om du har. Ja, men då får du självklart. Det är jättemånga som de här har ju också antagligen tänkt att använda vår. Ja, det är därför jag tänker att det är bra att börja på en så tidigt som möjligt. De som ska låna vår grill får ju grilla när vi har grillat våra grill. Ja, men det får plats. Ja, så om du får plats så får du. Jag spör dig också. Nej. Är den bränd på båda sidorna? Jävla många. Alltså, den här är nog... Jag kan ta en om någon är klar. Alltså, de här är ju kalla. Det är typ den här... Jag vet att de är kalla. Varför blev just den där så varm då? Det är inget som... Svarar. Vilken på den? Manfrey eller vad den heter. Manfrey. Ja, du har heart sweat. Ja, den. Bästa Pokémon dyker aldrig upp typ. Jag har inte fått det gånger. Den dyker aldrig upp. Nej, den dyker aldrig upp, jag har inte två gånger. Det vill säga avrundat. Det är lite som när Peter sa, det är ingen som har klarat spelet. Ja, förutom gör det. Vad är det tänder? Ah, shit! Den är mitten. Nej, vad är det för fusk? Ja, men det är ju samma lag. En tand, två tänder nästan. Inga tänder. Fan! Hon hade en tand. Det är ju man jag var snyggast. Då har du lonkan. Jag ska lära dig allt jag kan. Hoppa! Nummer 11 borde alla kunna, ja. Det är Black Mage från Final Fantasy 1. Ja. Så är det fusk alltså? Nej, det var fusk. Det var det. Vi börjar. Jag har sett många roliga ställningar, men den var faktiskt ganska snygg. 1, 2, 3! Skulle vara roliga ställningar. Du måste viska det sensuellt kanske. Höger. Hoppa lite åt höger. Ja. Vart är jag någonstans? Vart är jag? Gå! Okej. Hoppa vänster. Bra. Stopp. Gå, fortsätt åt vänster. Spring. Hopp. Fortsätt åt vänster. Det går vi snabbt. Nej. Ja, bra, snyggt. Nu säger jag igen, spring, med sig spring, hoppa, med sig hoppa. Spring. Hopp. Vad hände? Tillbaka till vänster. Sonic. Sega. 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 Sega.
Kan vi inte bara titta nu och låta den köra på? Ingen vet, fortsätt. Kan vi inte bara titta nu och låta den köra på? Ingen vet, fortsätt. Fan, det här är dumt i huvudet. Kan du spela det enda bra spelet i världen istället? Här är klart. Jag bara ropar. Oj. La maca. Nej, men finalen kan vi inte ha fräckt. Jag tror det var han som hade gjort det. Ja, båda har det. La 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 maco. Alltså, jag har hört att Mirror Coat är bra. Fucking fuck! Scoops! Be glad nu. Scoops! Make it rain! Yes! Wolf weapon! In your face! Nyx! Här är vi i solen. Alla spelar. DS. Draw. Vem var det jag mötte? Draw. Ja. Det hjälper ingen. Va? Det är väldigt särskilt. Det är väldigt särskilt. Alltså... Laget som har 99 poäng, etta av Nintendo Next Summer 2010, är treenigheten. Sista dagen, folk har inte sovit på hela natten. Nu är NX över för er. Hej då!